Sedan 1965 har hon stått på sin klippa och blickat ut över vattnet. Och utsikten är väl för henne rätt exotisk. För vattnet vid Jacqueline Picassos fot heter Vänern. Välkomna till K-special. Picasso valde Kristinehamn, så står det på skylt om man åker igenom denna värmländska småstad. Och det är inte bara tomt skryt där. I Kristinehamn finns faktiskt världens största, eller i alla fall högsta, verk av Picasso. En 30 meter hög betongskulptur som föreställer hans hustru Jacqueline. Och alldeles nyligen invigde staden också ett sprillans nytt konstmuseum med en utställning om just Pablo Picasso. Men nu till den stora gåtan. Hur kommer det sig att den där jätteskulpturen hamnade i Sverige? Och varför just i Kristinehamn? Ja, det är en smått osannolik historia som berättas i kvällens K-special. Näsan och munnen. Ser du det? Högt upp. Här var jag när jag var liten. Då stod jag här och kände på statyn och så tänkte jag, är det här konst? Tänkte jag, är det här konst? Jag tyckte inte det. Var det länge sedan sist, Bengt? Hur länge sedan var det? 36 år. Ja, det var rätt. Det var något trevligt att träffas här. Ja, det var det. Efter alla dessa år, och där står skulpturen. Ja. Heldigvis. Ja, det är fantastiskt. Jag tänker av och till på vindtryck på de, de där stora vingarna. Ja, det kan hålla. Men den hade gått bra. Det har gått väldigt bra. Ja. Man talar ju om den här i Paris. Alltså, man är ju chockad över att världens största Picasso-skulptur finns i Kristinehamn. Det finns en saga i denna del av Sverige. Och det tror jag Picasso nog tog till sig, va? Carl Nesjar är norrman och en mycket bra målare. Var då bosatt och verksam i Frankrike. Så när jag kom och fick se i hans ateljé att han arbetade med Picasso. Överhuvudtaget när han sa att han arbetade med Picasso så sa jag ju sist det. Känner du honom, sa jag liksom. Har du sett honom? Ja visst, sa Carl han på sitt norska sätt. Han kände ju akkurat Picasso och så, och jag, för mig var det någonting alldeles kolossalt. För det första tog det ju lång tid att träffa Picasso, för det var ju omtrent lika vanskligt som att komma in i det svenska kongehuset, vet du. Alla skulle träffa han, men ändlig så träffade jag då Picasso. Har en liten man bakom hälsan. Och så hände nog helt oväntat, för jag blev presenterad som norrman. Så säger Picasso att det sasse det så på mal. Det är inte dåligt att vara norsk. Och det var det sista i världen som jag kunde tänka mig att Picasso kunde se. En av de roliga grejerna med Carl, va, när Picasso hade fått
beställningen på en utsmyckning i Barcelona för arkitektens hus till exempel. Då hade Carl varit på Picasso många, många gånger och sagt, du vet, den där grejen till Barcelona och så, den är ju... De väntar på skissen. Jag hade Picasso sagt då hela tiden, det är väldigt svårt, det är ett mycket svårt problem, den långa grejen. Så en vacker dag så träffar Carl Miró och så drar han upp den där grejen och säger, ja men det vill jag gärna göra, säger Miró. Och så kommer Carl till Picasso och så säger han, det du behöver inte göra det där. Ja, vad bra, så Picasso då, för den är svår. Nej, för Miró har lovat att göra det. Miró, sa han. I helsike ska Miró göra det, ska jag göra. Och så fick Carl skissen dagen därpå, va. Ja, där uppe i fönstret som står öppet, där inne så att säga skrek jag för första gången i mitt liv den 22 juni 1930. Det var ett BB på den tiden där huset. Och det är ju roligt att det finns kvar, det är ett vackert hus. Det här var min andra monumentala uppgift i mitt liv. Den första gjorde jag ett slott i Frankrike. Men det var bara en mycket liten grej. Men det här var mitt andra, men ett mycket stort jobb. Det går genom fyra plan, den här kompositionen. Och den är gjord i en reliefhistoria. Så de här vita grejerna ligger ju utanpå. Och det här är lär vara det första betongarbetet som överhuvudtaget nästan är gjort, va? Ett konstverk gjort i betong. Mycket av det här, även om det är konstruktivt, går igen i mitt måleri. Det är horisontella linjer, vertikaler och lite sådär, va. Den här tiden, då var jag Picasso-frälst. Den saken är klar. Jag studerade och tänkte så starkt på Picasso och hans verk. Så till och med ibland så kunde jag nästan känna vad han skulle komma till nästa år. Och vid ett par tillfällen så slog det faktiskt ganska rätt. Och speciellt då kan jag väl säga så slog det ju spökligt rätt. När det gällde sin Picasso-skulpturen i Kristinehamn. Oui, ben déjà je pense qu'il est important de se situer là, je me trouve dans la villa de Cannes, une villa que mon grand-père a habité pendant plusieurs années. Et c'est une maison où lorsque j'étais petite, dans ma petite enfance, je rendais visite à mon grand-père, surtout en présence de mon père, avec mon frère aîné, Pablito. Donc c'était des visites qui n'étaient pas toujours très simples, parce qu'on devait prendre rendez-vous et attendre que mon grand-père ait la possibilité de nous recevoir avec notre père et mon frère. Et c'était souvent des moments d'attente et d'incompréhension pour nous, parce que... Je pense que sur le fond, on aurait souhaité voir notre grand-père d'une manière plus spontanée et pouvoir le rencontrer quand on le souhaitait. Et malheureusement, il fallait prendre rendez-vous et attendre d'avoir finalement la permission de le rencontrer et de le trouver disponible. Första gången
Det var i Villa California, og Gro var 5 år, tror jeg. Og vi dro til Villa California, og der ble vi tatt imot av Jacqueline. Og så tok hun oss inn i huset, og som var fullt av kasser, pappkasser, med gamle stilleben og råtne brød og råtne frukter, ja, sånt som sto litt rundt omkring. Det var som å komme inn i et slags lagerrom, og det var jo en flott villa, ikke sant? Et stort, hvitt, veldig fint hus. Jeg hadde aldri sett så fine store hus før. Med stor port og stor gate, og veldig vanskelig å komme inn. Og så tok han oss inn i en slags stue med et podium. Og på det podiumet sto det en blå stol, og på den satte han seg. Og på de andre stolene, det var 4 andre litt bedre stoler da. Der satt en dealer fra New York og en sveitsisk editør. Og så ble Carl og jeg tildelt hver vår stol da. Og så holdt hoff. Det var som antagelig kommet i renessansen, hvor paven eller ikke sant, eller han holdt et hoff da. For ingen snakket med hverandre. Alle bare henvendte seg til Picasso og han til oss, liksom så der. Og der satt han alltid sånn midt i, og så var det alltid masse mennesker rundt han. Og så husker jeg Jacqueline prøvde å på en måte holde de menneskene unna ham. Og vi måtte jo vente her nede ofte i mange uker for å få lov å komme inn, for å få audiens. Så, men sånn var det jo for alle. Men jeg husker veldig godt det der med at det var så mange mennesker, og alle var sentrert om ham. De var ikke sentrert om hverandre, eller det var ikke noe. De var bare ett, mot ett mål, og det var han. Og det var jo også litt spesielt, for du er jo ikke vant til at ett menneske får så ekstremt mye oppmerksomhet. Men etter en liten stund så ble han ganske lei av det, så gikk han ned fra podiet og tok Gro i hånden, og tok henne med ut i haven og viste henne hva som var ute i haven, og ja, så der. Va. Så det var veldig hyggelig. Så han var ikke barnefientlig i den opplevelsen vi hadde av ham i det hele tatt. När Picasso pratade så lyssnade alla på honom. Han var som en cirkusdirektör alltså och dirigerade allting. Att vara med Picasso var ett fruktansvärt arbete, för han drog ut allting av en. Han var allting utom blasé. Han var intresserad av allting. Och han såg varenda liten detalj alltså. Jeg hadde en sånn veldig sånn kollegial beundring, selvfølgelig, for ham. For vi var jo fullt klar over hvem han var, ikke sant? Århundrets, kanskje ved siden av Picasso, Matisse, for i århundrets største billedkunstner, som har gjort mest ut av seg i kunsthistorien antagelig. Så jeg hadde en enorm beundring for ham, og syntes det var forferdelig at vi skulle oppta hans tid. Det syntes jeg var forferdelig, altså, så jeg likte det ikke det i hele tatt. Först så måste man ju ha klart för sig att han hade ju en stab ändå omkring sig som vårdade honom, va? Inte minst då Jacqueline. Så jag menar, jag skulle inte tro att om han hade levt ensam där så har inte situationen varit densamma. Utan det finns en ram som hela tiden, precis som inför en stor politiker, va? Som kör bort folk. Jag menar, han fick slåss för att vara i fred, va? Det får man nog förstå hur det kan vara. Han behövde ju arbetsro. Han var ju narkoman vad det gällde arbete. Och den minsta lilla sak irriterade honom. Jo, jag passade ju alltid på när vi skulle besöka honom att jag tog på mig ett eller annat som var lite fint i färgen, inte sant, för att inspirera honom eventuellt lite. Man måste ju ta hänsyn till världen runt sig. Jeg hadde en fiolett skjorte, husker jeg, og sånne stripete bukser, og Gro, jeg hadde kledd Gro i gult. Så det var litt flott da, gult og fiolett og striper, ikke sant? Og så satt vi der da, og så sa han plutselig til meg, kom gående over gulvet, og så sa han, ja, men du maler jo du også. Men hvordan får du malt når du liksom må komme hit og ha med deg Gro og så videre? Hvordan, og Carl er det stadig og reiser og så videre, hvordan får du malt, sa han. Og så tror jeg at jeg sa, åh, nei, det er ikke lett, sa jeg. Det var en sånn, kom fra hjertet, ikke sant? Og da kom han rett over gulvet bort til meg, så sa han, ja, men da forstår du hvordan jeg har det.
Ja, han hadde besøk av familie fra Barcelona. Og de satt oppe i annen etasje. Og Gro og jeg, vi satt alene nede i en stue, for jeg skulle snakke med Picasso om noe betong, men så måtte jeg vente på grunn av familiemedlemmene som var oppe, og de pratet, forstår du. Og så plutselig kom Picasso ned av trappene, og så sa han, åh, jeg liker nordmenn, for de prater ikke så mye. Dette var jo den første tegningen som Picasso gjorde, som jeg skulle overføre til betong på prov. Fordi han visste jo ikke hvor godt jeg kunne få overført det til betong. Dette var jo et første forsøk. Så han har gjort en tegning som er veldig, veldig enkel, ikke sant? Og mens jeg holdt på å tegne opp den, så kom det en arbeidsmann hit og så den. Og så sa han, ja, men jeg har jo en datter på 4 år, og hun kan jo tegne bedre enn det der. Men det var jo ikke noe jeg ville gå nærmere inn på. For da hadde vi gjort en avtale om at dette med Picasso måtte holdes hemmelig. Og derfor så fant vi på at vi skulle, når det var snakk om Picasso, og det var mange møter selvfølgelig, tekniske møter og så videre, så fant vi på at da skulle vi snakke om Pedersen, og ikke om Picasso. Etter hvert så ble det kjent, eller det var rykter da, på byen kan man si at vi holdt på med noe hemmelig for Picasso. Og da brøt helvete løs, det blir altså et sånt enormt bråk. Alle tidninger skrev om dette her, blant annet fordi man ville ikke, dette er et norsk regjeringsbygg, og der skulle man ikke ha en utlending, selv om han het Picasso. I avisene, i tidningene, så ble jeg beskyldt for å ha stjålet tegninger fra Picasso. Jeg kjøpte en bok omkring Picasso og hans familie, som var gjort av fotografen Douglas Duncan, som hadde da følt Picasso i hans hjem. Der finns en bild på en skulptur. Och om jag säger att så stor då var väl ungefär skulpturen. Och bakom skulpturen så är ett ritpapper med en horisontlinje med en segelbåt. Och så hade han brutit av en dammvippa och några små figurer. Och när jag såg det där så förstod jag att Picasso ville se den här grejen stort. Och då kände jag med en gång, ja kära någon, det är klart att han vill göra något monumentalt. Det hade han ju aldrig fått gjort. Det är klart att mannen vill se sina grejer i stor format. Och till och med så tänkte jag sig så här, Picasso har ju så pass mycket pengar. Och ingen plats på jorden kan ju betala en sån där stor grej. Det är inte alls säkert, tänkte jag, utan han kanske nästan skulle kunna tänka och skänka en sån där grej. Jag får se precis den skulpturen som var avbildad i boken. Och så säger Carl så här. Du förstår att Picasso har aldrig fått gjort ett monumentalt arbete i hela sitt liv. Och nu drömmer han om detta. Och nu kan det bli verklighet, för man kan göra det i betong, säger Carl. Och jag kan betong, sa Carl. Han var så entusiastisk och han sa att jag har i hela mitt liv sett efter, eller prövd att finna ett material som ägnar sig till stora ting. Och detta är antagligen det materialet.
Så om du skal støpe og gjute en kjøkkentrapp, du må bygge en form. Og den må være veldig sterk. Så den blir armert med sånne stålbiter som holder den sammen. Og så fyller man den med sten. Det vi kaller for tilslag. Bare sten, ikke noe annet. Og pakker man den så tett som man kan. Og så har vi en spesiell blanding av det vi kaller for mørtel. Det er altså selve sementblandingen. Og den er tilsatt kjemikalier. Og den blir pumpet inn nedenfra. Så den stiger sakte opp i formen. Så den er som et slags klister eller lim som limer sammen stenen, ikke sant? Sånn at hvis du støper en vegg eller hva som helst, så består den av ca. 85% av sten, ikke noe annet. Og så er det da sementen som limer den stenen sammen. Og det er hele bygget gjort på den måten. Og da har du det vi kaller for betongens hud. Det er altså overflaten av betongen. Der er det jo fullt av sten rett innenfor, ikke sant? Når du da begynner å sandblåse, så blir det en gravering, så du graverer overflaten. Og så kommer den stenen som ligger rett under, den blir da synlig, ikke sant? Picasso var veldig opptatt en tid av du kan si, overgangen mellom flatt og tredimensjoner. Hvis du har en flate og begynner å brette, så er det straks tredimensjoner og ikke to. Han var veldig opptatt av det. Nede ved Larvik, der hvor jeg er født. Der ser man ut over Oslofjorden. Det, i nærheten der var det vi laget den aller første proveskulptur for Picasso. Den har stått der i over 40 år, men så ble den solgt, og den har havnet i Texas i en skulptursamling. Og da sier jeg det, 15 meter høy, hva koster det? 150 000 kroner, vil jeg minnes, han sa. Men snälla du, sa jag, får jag ta med den där grejen till Sverige? Och så och så. Ja, sa Carl, det kan du ju, säger han. Men New York är intresserad av dem och de har varit här och tittat på det. Och då får det gå snabbt, sa han. Och förde då den här skulpturen hastigt till Kristinehamn. Och kommer då hit när dag före julafton. Det finnes et maleri i museet i Antibes, Picasso-museet. Det er det gamle Grimaldi-fortet. Og det bildet, det kalte han da for triptikk. Det er delt i tre deler med tre figurer fra mytologien. Og jeg spurte Picasso om jeg kunne få lov til å overføre det til betong her i regjeringsbygningen.
Og så begynte jeg å tegne opp disse tre figurene, men så fant jeg ut at det passet ikke godt i dette rommet, som er nok så litet. Så da tok jeg bort den tredje figuren her, og beholdt bare de to. Uten å spørre Picasso for øvrig. Så ble han overrasket at jeg hadde tatt bort en figur. Men senere en gang så viste Picasso dette bildet, altså fotografiet av den veggen til Jean Cocteau. Så sier Cocteau at ja, men dette er jo bedre enn originalen. Og det var jo et kompliment til meg. Ja, jeg kom til Kristinehamn da da for julafton, og det ble et møte ordnet som ingen var riktig nøyd med, derfor at det var jo redan alle møtene avklaret ved Lucia. Skulpturen var under bordet, og jeg hadde en lang predikan om hvem Picasso var, og det ble jo ikke bedre for det, utan alle så mer eller mindre picassiska ut i sina utseende og tenkte, hva faen har vi med det her å gjøre? Og når jeg så at det var nesten ferdig til ilska, så tog jeg opp skulpturen og ställde den på bordet, og så sa jeg at nu er det så, sa jeg, at nu skänker Picasso den her skulpturen til Kristinehamn för 150 000 kronor. Det vill säga till omkostnader för konstruktionen. Så själv tar han inga pengar. Och nu är det så, sa jag, att New York är intresserad av den skulpturen också. Men är det så att Picasso skulle föredra Kristinehamn framför New York? Vem av er vågar säga nej för framtiden, sa jag. Då tar Göteborg klubban och säger sig på sitt sätt. Ja, är det för fan så att Picasso tycker bättre om Kristinehamn än New York, sa han, så ska väl inte vi säga nej. Nej, sa allihop då, så small det, va. Och ingen trodde väl på det här överhuvudtaget, och alla var de glada och tyckte att vi klarade det där. Men jag ringde genast då till Carl och sa, saken är klar. Och då säger Carl, vad ska jag säga till New York då? Det är din sak, sa jag, det får du ordna, sa jag. Men nu är det klart här. Jag ryser idag också när jag berättar det här. Som jag rös då, då gick det som en frossa genom kroppen på mig. Och jag kände liksom nästan det hela som om den här tanken som jag hade tänkt då, 10 år tidigare, eller den hade gått sakta runt jorden och tog mig i nacken, så är det. Jeg har jo jobbet i mange år med det jeg kaller for vatten- og isfontener. Denne her er i USA på et universitet, det er altså da en stålkonstruksjon, og dette er et sommerbilde. Så man kan se her at vannet kommer ut i sånne dyser bortover, og så når det blir kaldt om vinteren, så kan den se sånn ut. Det er altså samme fontene, den. Og så har jeg en her som står på den gamle flyplassen, Fornebu. Det er altså en stor kule. Og så kan man se her, kan man se der hvor vattnet kommer opp her, ikke sant? Og den blir altså sånn om vinteren. Der er det tatt med solskinn. Vi bodde jo omkring 63-64 utenfor Paris, for det bodde faktisk flere svenske kunstnere akkurat i det området den gangen. Og her er Picasso min. Kan du se det?
min datter Gro. Da var hun sånn 5-6 år. Og hun var da med flere ganger til Picasso for å hilse på Picasso. Han var så begeistret for henne, forstår du. Hun hadde litt rødlig hår, og så var hun veldig stille. Det var ikke noe bråk med henne. Så han sa, kan du ikke la henne bo hos meg, så skal jeg lage en serie portretter av Gro, av henne. Men hun hadde sånn, hun hadde astma, så vi kunne jo ikke reise fra henne og tilbake til Paris og la henne bo hos Picasso, vet du. Det var jo umulig, så om vi hadde bodd i Cannes, så hadde sikkert eksistert i verden en hel serie Picasso-portrett av Gro, da. Jeg tror grunnen til det at han var så, at vi hadde så fin kontakt, var det at han var vel så forferdelig lei av alle de menneskene som ville ha noe av ham. Jeg husker ham dessverre ikke som person, altså jeg har ikke noe sånn helt klart bilde av ham som... Bare en sånn følelse at han var hyggelig med meg og snill mot meg og kjøpte kjærlighet på pinne til meg. Som jeg fikk hvis jeg var flink til å svømme. Så han leide en svømmelærerinne til meg for å lære meg å svømme, og hvis jeg da klarte å svømme en hel time, så kjøpte han da en sånn lollipop sånn på pinne. Jeg ble jo ganske fort lei det, fordi at han var jo aldri hjemme, og jeg hadde jo Gro å passe på, og han delte jo ikke noe særlig i huslige sysler, ikke sant? Han var jo en typisk mann av sin generasjon, da, hvor det var kvinnen som skulle gjøre det meste i huset. Og det ble jeg fort lei av. Så jeg sa opp vår kontrakt. Eller kanskje det var han som gjorde det til å begynne med, det husker jeg ikke. Picasso levde oerhört länge och han var ju alltid med en kvinna i stöten. Och det var hans modell och det var den delade han med publiken. Han älskade bara en sak och det var konst, sin konst alltså. Men sen så fick han ju personer och en kvinna som kom in i hans liv. Det är kvinnor hela tiden som har varit avgörande både i formen och färgen och i sprin, va? Temperamentet. Va? Jag menar, varje gång som han blev förtjust i en kvinna så gjorde han ju ett nytt måleri till henne. Alltså. Fruarna eller de här sambokvinnorna har ju börjat på märkt när han har tröttnat på dem för att då har han hittat någon annan och då har de kommit in. Andra färger och andra former, va? Aha, nu är inte jag längre aktuell. Så har det liksom varit, va? Aujourd'hui, mon optique sur Picasso, d'ailleurs, je n'ai pas le droit de le juger parce que ça serait vraiment stupide de juger un grand artiste comme lui. Mais aujourd'hui, si je dois faire la part des choses, j'ai plus de facilité à considérer mon grand-père comme un grand-père, d'une part, et de l'autre. D'une autre façon, comme un artiste, je peux faire la part des choses entre l'artiste et entre l'homme. En ce qui concerne l'artiste, je pense que c'est un des plus grands de ce siècle, qu'on l'aime ou qu'on ne l'aime pas. Mais c'est vrai qu'il a tout fait, qu'il a un potentiel, une puissance pour produire qui me rend admirative. Mais c'est vrai que sur le plan humain, j'aurais toujours un regret de ne pas avoir eu un vrai grand-père, parce qu'il m'a manqué, il me manque encore et... Il a été à tout le monde, sauf réellement à sa famille. Donc ça, c'est le prix du génie. Et je regrette qu'il n'ait pu être vraiment un père pour mon père. Ça, ce sont des choses qui sont irréparables. Et je regrette que mon frère, quelque part, soit mort par cette histoire Picasso, dont mon grand-père n'est pas entièrement responsable, mais dont il fait partie. Thank you.
Picasso selv sa til meg en gang at han kunne godt tenke seg å ha skulpturer stående bortover her langs Croisetten. Og så sa han til meg at da måtte man jo spørre byen kan. Så han sa til meg, kanskje du kan gå til borgmesteren i Cannes. For jeg vil ikke gå, sa Picasso. Men du kan gjøre det for meg. Så kan du si at Picasso vil gjerne sette opp skulpturer langs Croisetten. Ja, så gikk jeg til borgmesteren og fortalte dette her. Og sa at dette er jo en livssjanse, for her kan man få skulpturer av Picasso til selvkost. Det skulle ikke koste mer enn det som det ville koste å bygge det, forstår du? Så fikk jeg avtale med borgmesteren og fortalte dette her. Så sa han nei, jeg var ikke interessert. Så ble jeg aldri noe av. Ble ikke noe snakk om det, noen ting. Ferdig. Den skulpturen i New York var jo en stor teknisk utfordring. Den var for stor til å gjøre en tremodell, en enkel tremodell for eksempel. Så at da markerte vi av omfanget, det er flere vinkler, vet du, markerte det på bakken. Og så satte vi opp stålstenger med ballonger for å angi høydepunkter. Så vi fikk da en idé om hvordan den ville virke med hensyn til høyde og bredde og omfang. Hele den plassen er et dekk, og under der er det parkeringsplasser for biler. Så jeg sa at vi måtte ha en fundament. Og den der har jo ganske stort vindfang, vet du, på grunn av at det er så store flater. Så sa jeg til de eierne der at vi kan bare fylle to parkeringsplasser med sementblokker. Ferdig med det, det kan stå der godt nok. Nei, det vil de ikke akseptere, fordi at efter 25 år eller 50 år eller hva det var, så vil de tjene inn mer penger på å ha parkering på de to små plassene. Det var massevis av parkeringsplasser under der. Så måtte vi få et amerikansk ingeniørfirma til å tegne en slags sånn stålgrunnlag med sånne forgreninger utover som kunne bære den der skulpturen uten å ødelegge parkeringsplassen under. Så det var flere sånne problemer, for den er ikke likevekt heller, forstår du? Den heller til en kant. Jeg har måttet gjøre endringer på den på grunn av perspektiv, særlig på grunn av perspektiv og avstand. Den er gjort feil for at den skal se riktig ut. Som regel så visste jeg aldri hvor han var. Jeg visste ikke om han var i USA, eller om han var her, eller om han var i Norge, eller hvor han var. Jeg husker venting i forbindelse med han, og at han alltid var borte. Veldig mye borte. Men vi var jo med veldig mye. Jeg var jo med han veldig mye. Både med og uten mamma. Så jeg kan ikke oppleve. Jeg fikk jo være med å se på, være med å se stedene hvor de satte opp skulpturen. Og det tror jeg synes det var ganske spennende. Pluss at jeg var jo ikke vant til noe annet. Jeg mener det var jo det jeg var vant til. Jeg måtte jo fotografere Picassos tegning på vanlig sånn dias, vanlig.
36 millimeter, 35. Og så bygde vi et stillas her omtrent. Sånn. Og så hadde jeg en veldig kraftig prosjektør, og så kjørte da om natten, midt på natten. Og så kjørte vi da tegningen på veggen, og så måtte jeg opp på stillaset og tegne efter lysbildet, ikke sant? Altså projeksjonen. Og det gjør du så godt du kan. Og så når du da slukker lyset, så tenker du, nei, det var ikke sånn det så ut. Og da må du begynne å tegne opp. Først tegner man med kull, men kull det blåser bort da, på grunn av lufttrykket hvis du skal sandblåse da. Så da må du tegne efterpå med voks, for det holder for lufttrykk, og så kan du sandblåse efterpå. En gang i Barcelona så skulle jeg tegne en strek, liksom derfra og dit, en lang strek, vet du. Og den tegnte jeg om igjen og om igjen og om igjen for å få spenning i streken, ikke sant? Og så traff jeg Picasso efterpå, og så sa jeg, du kunne jo ha vært der og tegnet den jævla streken. Så sa han, nei, det er din, that's your headache. Det er din oppgave, jeg vil ikke gjøre det. Han sa, jeg liker ikke å tegne noe som er så langt. Jeg vil gjerne tegne noe som er innenfor det jeg kan gjøre med armen, sånn, eller hendene, da. Han hadde nog et interesse som mange fransmenn og sydlendinger har for Norden. Even om det er skremmende, for de tror at det er mye kaldere enn hva det er, og snøyere enn det er, og isbjørner og gud vet alt. Men interesset finnes jo for Norden i alle fall, på noe sett. Jeg jobbet jo sammen med ham i 17 år. Kanskje 3-4 måneder per år. Og han skulle alltid vise bilder hvis han fikk besøk av noe jeg hadde gjort. Så sa han alltid liksom, se her. Så han var veldig positiv, sånn. Halmstad-figuren, den står på en sementblokk som er så stort som et hus. Man måtte bygge et jævla hull i bakken og så støpe. Den er så stor som dette huset her omtrent. Fordi at grunnen der var ikke solid nok. Jo, vi hadde fått opp hele formarbeidet, hele snekkerarbeidet. Og så kom det en storm som visst nok bare hender hvert 50. år, og så blåste hele skiten ned. Så vi måtte begynne forfra å bygge opp hele formarbeidet en gang til. Picasso spurte jo meg en gang om hvor sterk egentlig denne betongen var. Så sa jeg, ja, våre ingeniører sier at den står i 2000 år. Og ja, da var det bra. Det var ok. Det er Christine Hams-modellen som jeg satt opp på en kavalett, og så skulle Picasso dreie på den da.
invigningen var i regnveder. Och det var Bo Zetterlind som läste. Och det var Gunde Johansson som spelade och sjöng. Och det var en hel del folk här. Karl naturligtvis och jag. Och det var stor fest här. Men många undrade, ju stod här naturligtvis på backen och undrade vad det här var. Den är ju placerad så fenomenalt, va? Så att det går inte att tänka sig en riktigare plats. Finns inte möjligt, och den är också så fin på millimetern placerad ute på den där udden i berget. Alltså. Så att det är en konst att göra det. Och jag tror i väldigt hög grad att det var också orsaken till att Picasso nappade, va? Så var det läget, va? Plus att vi presenterade landskapet Värmland. Och jag sa det, vi presenterar landskapet Värmland på så sätt, så jag tycker att vi kan jämföra det med Katalonien eller Provence eller sånt där. Det finns mycket konstnärer som har funnits i landskapet. Det finns en saga i landskapet. Och det är nordiskt och sådana värden. Det är ju faktiskt originellare att den står här än när den har stått i New York. Geografiskt och allting så är det ju faktiskt mycket originellare här än om den har stått och tävlat med Frihetsgudinnan eller dessa skyskrapor och New York överhuvudtaget som är så fyllt av grejer. Vad som är väldigt roligt är ju att Kristianstads kommun har satsat på ett museum, ett konstmuseum. Och dessutom under i så fantastiska lokaler som det verkligen är frågan om. Och där planerar man ju tydligen nu en Picasso-utställning. Och det säger sig självt att det har stora möjligheter, även internationell dragning med tanke på det här, va? Då kommer det här att placera den här skulpturen verkligen på kartan, om vi säger så. Ja, det är en sak med Kristinehamn och området här som är oerhört fascinerande, och det är Picasso och Picassos betydelse i Kristinehamn. Picasso är lika mycket ett område som en konstnär. Vissa kanske inte vet att vad Picasso egentligen är, vet inte så mycket om konstnären, men man vet om området Picasso där skulpturen står. Det kan vara så att man är på väg ut till skärgården där skulpturen står och möter, låt oss säga, en liten pojke på en cykel, och man frågar honom vart är han på väg, och han säger på väg till Picasso. Hej Carl! Hallå! Hej, välkommen till Kristinehamn. Jo, tack. Här har vi alltså den byggnaden som vi har planerat en Picasso-utställning i. Om ett och ett halvt år ungefär. Kristinehamns konstmuseum. Jajamensan. Det är bra. Vi går in och tittar. Ja. Så här ska Picasso ställas ut, va? Här ska Picasso ställas ut. Ja. Det har hänt mycket här. Vi har ju jobbat fram en lokal som är mycket mer lämpad för att ha konstutställningar. Det är mycket ljusare, det är större ytor att visa konst på. Framförallt så är det ett rum som är i stort anpassat för att jobba med samtida konst. Allt ifrån teknik till färg på väggar och annat. De här burarna är montrar då för nästa utställning, invigningsutställningen med Pablo Picassos verk. Vi kommer ha alla originalverk i de här montrarna. Det är ju ett nytt museum, och det är en utställning som inte är vanligt förekommande i museer och galleri i Sverige. Sen är det också en Picasso-utställning, det ska understrykas, som är unik. Det här materialet som vi visar, det här temat, alltså Picassos offentliga verk, det har inte redogjorts på det här viset förut i världen. Så att man tittar ganska intresserat på vårt arbete från inte minst Frankrike.
Vi väljer att göra så här, att vi belyser de skulpturerna som finns världen över. Av självklara skäl kan vi inte ta hit dem, men vi visar vart de finns och hur de ser ut och tankarna bakom. Och det här gör vi också med hjälp av ett stort antal originalverk, alltså måleri, grafik, skulptur och annat som Picasso gjorde under den här tiden, som i vissa fall var en slags förstudie för skulpturerna och i andra fall så var det egna verk, men ändå ett motivval som har nära anknytning till de motiven som finns ute hos de offentliga verken. Det är enastående bra gjort och det är ju, det är verkligen din förtjänst det och känsla för. Ja, ja. Och jo, med placeringen och höjden och alltihop, du har, ja. Ju, du har ju skapat det här i alla fall. Ja, ja. Det måste man säga. Det är inte bara att kopiera, vet du. Nej, det är det inte. Nej, det är det inte. Du vet, en ting är när det är så stort, ja. Och så när det är så stort så är det två helt forskjellige ting. Ja. Jag var ju på Påskön tillsammans med Thor Heyerdahl, vet du. Jaha. Jag får lov att säga att den här, den känner lika naturligt placerad. Den känner sig lika suveränt som skulpturerna på Påskön, så det är naturligt alltså. Och den, ja, här känns ju fullständigt som den växer upp ur graniten på något sätt. Jo, jo. Ja, det gick bra med den och placera den. Ja. Peter R. Meyer som påbörjade den här filmen för 3 år sedan gick bort i januari i år. Arbetet slutfördes av vännen Erik Sundberg. Nästa K-special handlar om Jean Cocteau.